Det här ska föreställa ett sånt här klassiskt chokladhjul som man snurrar på och så kan man köpa lotter till. Och då på de här lotterna eller brickorna så står det ett nummer. Om jag nu tänker mig att jag har tagit nummer 3 här, hur stor är sannolikheten då att jag skulle vinna? Då kan man skriva så här. P betecknar sannolikhet och så sätter man en parentes innanför där man skriver vad det är man vill räkna ut sannolikheten för. Så jag skriver P 3, det betyder sannolikheten för att få en 3. Och eftersom det är 8 fält och vi tänker oss att det är lika stor chans för varje, så är det ju en 1/8 chans. Och en 1/8 kan jag ju göra på lite olika sätt. Jag kan slå ut det bara så här på räknaren. 1 delat på 8. Det kan man göra i huvudet, men man kan ta räknaren till hjälp om man vill. Det är 0,125. Så en 1/8 är också 0,125. Eller om man vill kan man ju skriva det som procent. 0,125 är också 12,5%. Och mellan de här formerna kan ni sen innan räkna om. Så här skulle jag kunna säga att sannolikheten att jag får en 3 på det här chokladhjulet är en 1/8, eller 12,5% eller 0,125. Alla de sätten är korrekta. Om vi tittar på de här kulorna som jag har här, så tänker vi oss att jag ber någon blunda och ta upp en kula. Och då skulle jag kunna säga så här, hur stor är sannolikheten att man får en grön kula? Då skriver vi P för grön. Och då är det ju så att då om man blundar och inte och bara tar en slumpvis, så är sannolikheten förstås 1/3, eftersom det är 3 kulor och bara en är grön. Och 1/3 kan vi ju skriva som ungefär 33%, eller om vi skriver i decimalform som jag gjorde i det här fallet, så är ju det 0,33, i så fall 33%. Om jag gör så här, att jag säger att jag vill veta vad är sannolikheten att det blir måndag även nästa vecka. P. Måndag. Jag skriver bara så där. Med det menar jag sannolikheten att det blir måndag även nästa vecka. Och det bör ju vara 100% säkerhet. I det närmaste 100% i alla fall, om inget osannolikt skulle inträffa. Något väldigt osannolikt. Och 100% är samma sak som 1. Eller 1,0 om jag skulle vilja skriva det. För att vara extra tydlig. Och om vi tar en annan sannolikhet. Att vi kan säga så här, sannolikheten att jag kommer börja årskurs 9 nästa år. Årskurs 9. Christer. Den sannolikheten är ju 0, för jag gick ju ut årskurs 9 1997, tror jag, om jag räknar rätt. Så att sannolikheten att jag kommer börja 9 igen är nog i det närmaste 0. Eller 0%, om man skulle vilja säga det så. Och däremot om vi skulle säga sannolikheten årskurs 9 för någon av er till nästa år, då är ju den, bör den ju vara ungefär 100%. Väldigt nära 100 i alla fall, för det är väldigt osannolikt att ni inte skulle börja 9 nästa år. De här sannolikheterna kan man skriva in på en sån här, lite som en tallinje. Det har skrivits från 0, 1,5 och 1. Och så har jag skrivit på samma sätt fast i decimalform. 0, 0,5, 1,0 och i procent. 0%, 50%, 100%. Så vi kan skriva det på alla de formerna. Om vi då skulle sätta ut den här första, P för 3 där. Sannolikheten för att få en 3 var det ju i det här hjulet. Det var ju 12,5%. Då tänker jag att den hamnar ungefär där kanske. Så den där skulle vi kunna dra upp dit. Om vi tar den här då. Sannolikheten för att få grönt. Det var ju 0,33. Det är ju 1/3 alltså ungefär. Eller det är exakt 1/3, men det är ungefär 33%. Då skulle vi kunna lägga den där. Nu blir det lite pilar. Ja, lite längre dit skulle jag nog vilja ha den egentligen. Vi gör så. Så där kanske. Där passar det nog bättre. 1/3 av sträckan därifrån och dit. Sannolikheten för att det blir måndag, det var 100%.
En är där uppe, va? Så. Sannolikheten att jag börjar i nya nästa år är 0. Den har vi där. Som ni ser här så är alla sannolikheter som vi har räknat på är ju från 0 som är det minsta till 1 som är det största. Och en sannolikhet, alltså sannolikheten att något ska hända, kan aldrig vara mindre än 0 eller mer än 1. Det kan alltså aldrig vara mer än 100% chans att någonting händer.